Då har vi en som påstår att x är lika med 3 y minus 9 kan skrivas både så och så. Stämmer det här? Ja, då ser vi att man har ju försökt lösa ut y:et här. Så då löser vi ut y:et i den här då och ser vad som händer. 3 y minus 9. Så vi har 3 y här, så det vi får göra då är att addera med 9 på båda sidor. Så x adderat med 9 är lika med 3 y. Så nu skriver jag om det här 3y på vänstersidan, x plus 9. Och nu så finns det då två sätt att se det här. Så jag gör sådär. Så det är att jag dividerar båda sidorna med 3. Så då får jag att y är lika med x adderat med 9 genom 3. Och det är ju den där. Så den här är ju OK. Och det andra sättet är att dividera alla termer med 3. Så då får vi y är lika med x genom 3 adderat med 9 genom 3. Och 9 genom 3 det är 3. Så det här går att skriva som x genom 3 adderat med 3. Så den där är också OK. Så svar. Så vad fan? Har rätt. Man kan skriva på båda sätten. Så det stämmer.